tävling kvar då som vi ska avsluta kalaset med. Ja, då tänker jag att vi gör så att vi tittar på den nu. Välkommen igen. Tackar, tackar. Varsågod. Utmaning. Uttryck din favoritlåt utan att använda ord. Du har 20 timmar på dig, redovisas i studion. Det blir spännande det här. Måste man veta vad man har för favoritlåt då? Känns det bra? Det var den nattsömnen. Lycka till. Tackar. Utan att använda ord. Måste folk känna till den låten? Och du är tyst som vanligt. Ja, ja. Det här blir spännande. Lycka till. Tackar, tackar. Och det är ju då the moment we've been waiting for. De ska uttrycka sin favoritlåt utan att använda ord. Mm-hmm. Och sen är det är ingen tävling att vi ska gissa på vad det är. Nej. Det är liksom bästa lösningen. Okay. Vem vill du börja med? Men vi kör väl i samma ordning som vanligt. Vi börjar väl med Erik. Erik, ja. Alltså, ska vi hämta rekvisiten då, eller? Allihopa. Ja, men alla kan hämta och så har vi det klart. Då hinner jag ett tobakbesök snabbt också, annars får vi en spännande redovisning. Erik, vad du gör? Måste vara mycket, jag har inte spelat på flera på länge. 5, 6. Jag har väl 6 poäng. Erik fick 3 på första. 3 på andra. Också 6. Jag försöker, jag har inte. Ja. Yes, då är vi framme med den sista utmaningen. Så då ska vi bara kika lite hur poängen ser ut. Mm. Just så är det väldigt jämnt. Tommy, Erik och Daniel har alla 6 poäng. Och Marianne halkar lite efter med 3. Pris? Men det är oförtjänt 3 poäng. Hon borde ha mer. Men det är... Ja, du kanske ger någon bonuspoäng här. Ja, kanske. Pris i dagens bästa test är ju såklart att få med sig hem Romeo och Juliet. Vi gör redo för... Show. Show. Ja. Först ut! Ja. Först ut är Erik. Ja, det är inte så jättekreativt. Okej, du har försökt att rita någonting. Är det en haj? Kanske. nej, det är en... Är det någon typ av fiskdjur? Är det en typ av gubbe? Är det en stuga? Jag tror att jag som är lite inne i kortens väg. Mm-hmm. Pratar vi kortspel nu? Aha. Hur tänker du då? Ja, vad kallar du den håller i? En spade. Ja, vad, i, som... ja, en spade. Spade? Finns en låt med det? Spader. Ja, nu vet jag. Spader. Smart. Eller som typ på engelska, spades. Ace of spades. Va? Eller? Ja. jag vet inte något mer än så. Nej, det är rätt. Ja, det är ju ace of spades. Det är ju A1 och OS. Ja, ace! Okej. Okay. Ja. Jag tror att det var hajen först och främst. Jag tänkte, vad fan... Vi kom ju fram till någonting. Ace of spades. Ja. Ja, men det var ju ändå kreativt. Ja, jättekreativt. Ja. Nästa bidrag i denna tävling blir då Marianne. Yes. Då ska vi se. En sån. Det är en kärleks-karaoke-låt. Bra radio. Är det någon lejonkungen kanske?
Jaha, det här är därför du är färgade håret. Yes. Det kommer, jag tror inte du kan lista ut vad det är för någonting. Har ordningen någonting att säga? Mm. Det är jakttidningar, ja, som det är i slutet, eller blandade tidningar. Okej, okay, det har ingen betydelse om vad det är för sorts tidning. Typ så här då, om vi ska sätta ner i ordning. Här är en glasbit. Men är det alltså en radio vi ser där på nummer två? Eller är det en karaoke-maskin? Karaoke-maskin. Det är det mest högljudda vi har hemma. Okej, mest högljudda vi har. Ja, men det är ett lejon där också. Och kärlek. Men flätarna, vad tänker du på? Är det någon Spice Girls eller något sånt här? Eller vet du några som har flätor? Nej, jag tror inte jag har matist, men har det att göra med olika sidor? Alltså med olika, kan det vara något sånt? Mm. Men, kärlek, lejon. Jag kan ni klura på en stund. Lejonet, har det att göra med låten eller artisten? Låten. Och det är lejon, det är inte djur. Nej, det är lejon. Mm. Det är ju... Det är du som har växt upp med Mufasa och de här. Mufasa. Ja, men jag tänkte typ så här Elton John, Can You Feel... Alltså om det är någon sån här lejonkungsanthem, men jag fattar inte riktigt resten. Nej, jag har inte med lejonkungen att göra. Jag är låst, men det betyder inte att det inte behöver bli bra poäng. Förklaringen kan vara jättebra. Ja. Vill du fortsätta? Är det en engelsk låt eller en svensk låt? Ja, en engelsk låt. Har det med hästar att göra också? Nej, inte hästar. Djur? Nej, tidningar. Eller magazines. Vad säger ni andra? Har ni något förslag? Alltså, det står helt still. Love, Lion, Magazines. Fan, nej. Jag påpekar att det behöver inte betyda att det är en dålig redovisning. Nej, absolut inte. Du får nog förklara vad du vill. Det finns en låt som heter Read All About It. Hon heter Emily Sandy som sjunger den. Och hon sjunger You got a heart as loud as lions, so I let your voice be tamed. Maybe we're a little different, there's no need to be ashamed. You got the light to fight the darkness, so stop hiding it away. Och så sjunger hon You can read all about it. Att hon ville skriva det i tidningarna. Ja, okay. Det var ju en vanlig lyrics där. Yes. Ja, men det var ju synd bara att man inte kunde. Nej, jag tänkte det. Här kom. Inte det var lätt att gissa vilka lite. Nej. Men det var mycket bra. Mm. Ja. Du är domare. Med förklaringen så var det ju bra. Ja. Men först tänkte jag bara tusan eller detta. Ja. Men med förklaringen förstod man. Yes, då är det Tommys tur. Jaha. Då ska vi bara förbereda lite grann. Det är ingenting med någonting att göra. Nej, varmt bara. Ja, jag tycker det är jättevarmt här inne så jag tänkte bara ta mig. Mm. Sen kan du. Ja då. Och sen ska vi se. Nu ska vi se hur var det där gick. Tur att jag är ett Metallica-fan och visste att Love Nothing Else Matters. Däremot är det modigt att ge sig på och spela Metallica. Det är som att jag ska sjunga Beyoncé. Så det är som lite... Jag kan lite, inte spela det. Det är men... poäng där också. Ja, men där satte vi i alla fall låten. Så det var bra.
Bra genomfört. Tack. Det är tur att man kan spela någonting också. Ja, men då så. Sist men inte minst. Ta en kort stund med förberedelsen. Ska jag säga någonting om din det som har hänt i ansiktet? Eller fråga dig? Kan du få göra. Eller kan... Det är inte säkert att jag ger något. What's up with your face? Är det den låten? Är det typ mustasch? Vi ska se om det där nu ska synas. Ja, det kan vi. Sätter man åt rätt håll. Det här är långt ifrån genomtänkt. Det ser ganska genomtänkt ut. Och det lilla som är genomtänkt är förändrat 450 gånger. Ja, men det är ungefär som förra tävlingen då. Har du sovit någonting i natt? Nej. Först var det någon rackarns fotboll som tog en massa tid. Raka på raken. Var det värt det? Nej. Nej. Jo, det här det har ju strippats ner från alltså en hel musikal utan ord till ett litet pantomim. Vad är detta? Nu ska vi se om jag är redo. Verktyg. Jag kan en låt. En barnlåt. Nej, det är ingen barnlåt. Nej, jag tänker på jag hamrar och spikar. Jag bygger en bil. Då ska vi se. Är vi någon sorts redo här? Vi är redo när du är redo. Om du blir ja, men redo. Då sitter vi här ikväll då. Lägger en sån där kläder. Det här blir bra. Visst låtsas väl det. Jag skulle ha haft ett bok till egentligen. Men... Som sagt, det här är inte helt... I got many tools and I don't know how to use them. Vi kan ta den som sekundär. Ja, vi kör. Nu. Okej. Jag tror jag faktiskt vet vilken låt det är. Åh gud! Jag sa det, rör man sig i rätt kretsar så kan man kanske veta vad det här är för låt. I rätt kretsar? Man måste nog vara lite åt det nördiga hållet. Jag vet inte om... Alltså jag fattar att det är någon som väntar och sen är det någon som ringer och sen då blev han glad och sen då sprang han in i någonting och sen så packade han ihop grejerna och så stack han och så... Ja, men det är ganska precis handlingen i låten. Så att, ja, kanske. Då har jag förmedlat någonting.
Men alltså, vad är det för... Är det, ja, vad det kan vara för låt? Jag antar att det är en engelsk låt här också. Men du tänker att vi kanske... Det är inte en så känd låt kanske, eller? Det är kanske inte en jättekänd låt. Men utstyrseln är väl en liten ledtråd. Är det en svensk, var det engelsk låt? Engelsk låt, ja. Nej, då var det inte den. Jag tänkte på en makalös magnik. Ja, eller en Weird Al Yankovic. Mm-hmm. Weird Al Yankovic. Okej. Okay. Okay. Bra taget där. Ja, jag tog det på utseendet. Ja, men det tog lång tid att få till mustaschen. Det är väldigt, alltså utseendet är spot on. Vi måste nästan ta fram en bild och här bredvid. Är det like a search? Nej, men den hade jag som reserv. Jag hade ju munskyddet med mig, så att... Nej, men det här är faktiskt en av hans låtar som inte är en parodi på något annat. Det är en av hans original. Nej, jag tror det var Makalös manik. Jag tror det var den först. Jag tänkte, det var ju massa olika ljud sådär. Jag tror det ska vara någon Günther med den muffen. Det här funkade så mycket bättre där hemma. Så där skulle jag ha låtit. Ja, fan. Alltså, det är ju, jag kunde ju två av de här låtarna. Alltså, och det var ju Tommys och Marians. Nu när hon sa den så kunde jag den. Och jag kunde ju Tommys utan att han behöver säga någonting. Men jag tyckte att Marianne hade ju ändå en bra... Alltså, hennes lyrics var ju spot on om man kan lyrics. Det är ju inte henne det var fel på, utan det var ju mig. Det är inte mitt fel längre. Att man inte lyssnar på lyricsen så ofta. Och sen Erik, han hade ju som en simpel, och jag kunde komma fram till någonting utan att ens veta vad Ace of Spades är egentligen. Och Daniel var ju mycket... It was a lot. Åh, gud, nej, alltså jag vet faktiskt inte. Du får ju inte bedöma vilken musik du kan. Nej, exakt. Men vad löd uppgiften exakt? Uttryck din favoritlåt utan att använda ord. Ja. Ja, alltså, nej, jag har inte tänkt på att jag kunde. Jag kan ju alltså inte den låten som Daniel framförde. Den hade jag aldrig hört. Men när man hör den så här efterhand så... var den ju lik. Då kan man ju egentligen säga att om man ska göra låten så kanske Eriks var den var ju enklast och den var ju bra på så vis, men jag tänker att den just representerar låten minst. För alla andra gjorde ju någonting som representerade själva låten. Mm-hmm. Inte bara titeln utan handlingen. Men den var ju fan enkel. Åh, hjälp mig. Vad tycker du? Ja, vi får klippa ihop lite grejer. Ja, men vad tycker du? Utifrån uppgiften. Uttryck låten. Uttryck din favoritlåt utan att använda ord. Mm. Jag tänker så här att vi är alla får 3 poäng förutom en som får 4. Mm. Det är grymt bra om du väljer ut en som vinner. Så tänker jag. Mm. Jag tycker, om jag ska säga vad jag tycker, alltså enkelheten i Eriks. Jo, jag vet, den är bra. Är liksom, den är ju och här liksom hur du satt ihop grejer från texten är... Mm. Det är också bra. Är bra. Och liksom, ja, men du drar den tröjan och spelar. Den är klassisk och det är kanske den minst kreativa. Alltså du har ju skjortan, men det är den minst kreativa av dem. Men samtidigt den enklaste att ta som ja, låt. Ja. Och sen den här som är bara... det känns som att det... Det är så galen pannan. Betänk att killen har haft skägg i 10 år, hade aldrig haft av sig det förrän nu. Jag tror... Hade jag fått bestämma, det får inte jag, men Erik har en poäng här. Så jag säger att vi ger 3 poäng till alla de 3 andra. Men inlevelse och liksom vana offra för att få till det här idag.
Jo, men Marianne har ju också färgat sitt hår väldigt fint. Det är sant. Men det där går bort ikväll. Eller hur? Färgen försvinner ikväll. Om jag duschar. Ja. Han skejt har längre tid. Mm. Ja, men... Men du bestämmer. Ja, nej, men det var det. Om det hade varit att alla skulle göra samma låt så hade det varit enklare att avgöra. Vänta, vi gör så här. Ni får vara med och besluta. Ni ger... Oj. Ni skriver på en lapp var. Och man får inte rösta på sig själv då. 3, 2, 1. Alla röstar på sig själv. Ja, precis. 3, 2, 1. Du röstar på de tre andra. Och så ger du lappen till oss. Så ska man bara om... Men jag tänker att alla får 3 poäng för utan en. Jo, men just nu för att vi ska bestämma vad. Ja. Nej, det var en svår uppgift att bedöma. Precis, 4 papper. Och så ska jag ge 3, 2, 1. Ja, precis. Du ger till de andra. Och sen räknar vi ihop. Mm. Jag kan skriva en egen. Har du gått bort det? Ja. Ja, men som sagt, det var en otroligt svårbedömd tävling. Det kanske hade varit lättare om det var samma låt. Men deltagarna själva har fått rösta fram den de tycker är värdigast. Och de andra får helt enkelt bli lika för att det var så svårt att bedöma. Och vinnaren av denna tävling blev ändå Daniel. Jag har ju fått gå hem. Det är därför man röstar på den, för vi tyckte synd om. Ja. Med det sagt så blev det alltså Daniel som vann hela tävlingen. För han slutar på 10 poäng. Och Tommy, Erik slutar på 9 och Marianne slutar på 6. Varför går vi komma och hämta dig pris? Ta med alla andra om dem. Det är fortfarande så. Han ser inte frisk. Nej, han är inte så fräsch. Låt dem aldrig separeras igen. Nej. Jag lovar ingenting. Jag har en 3 månaders bebis hemma. Så att... Och ingen slang runt halsen på honom. Nej, men du, han kan göra värre saker än vad du kunde med den här. Alltså. Yes, tack så mycket för ert deltagande. Det har varit superkul att ha er med. Och hoppas att ni också kan gå hem och inte må dåligt efter det här. Jag beror på om det här släpps eller inte. Då är det väl inte så mycket kvar att göra än att önska alla i Storuman en bra Storuman-dagar. Mm, och absolut. Ta hand om er där ute. Yes, amen. Tack för att ni ville titta. Ja, tack så mycket. Hej då. Hej då. Åh, gud, jag är helt slut.